God morgon, god morgon från Customgruvan 2.0. Idag ska vi göra en kit review av Ford F-150 XLT. Den här tillverkades 1991, den här utgåvan. Om det är någon som vet modell eller årsmodellen på bilen, för jag vet faktiskt inte det. Så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Jag vet faktiskt inte det. Men vi gör en liten review här nu. Kolla på lite delar och sådär. Motorn. Det är en 5,8 liters V8. Elektroniskt insprutning. Där har vi lite bensintank. Jag tror det är slangarna till kylaren. Intake, oljetråget, lite andra små motordelar, grenrör, kylare, batteri, det vet jag inte vad det är. Är det någon som vet? Så som ett batteri det också, men det är det nog inte. Det är nog en behållare, kylarvätska, eller vad säger jag, spolarvätska eller något. Ja. Jag kollade även upp på internetet om det fanns fler utgivna modeller då 91. Där kom nog tre stycken, alltså fyra, en lite senare då. Vi ska kolla här. Det är då de här. Ford F-150 XLT, det är den jag har nu. Och så Ford F-150 Shortbox, det är den där. Och sen har vi Flareside Pickup. Ford. Den är rätt trevlig också. Och sen har vi den här Lightning. Jag tror det är en nya utgåva faktiskt. Jag vet dock inte årsmodellen på bilen. Det är lite skillnaden där. Lite fyrkantiga framlyktor. Ser det ut som i alla fall. Det måste vara nya då. Om inte jag minns fel. Så det är de tre då. Den och den då. Som kom 91. Och den kom senare då tror jag. Så att, japp. Här är rutorna. Så att jag tror det är vindavvisaren som ska sitta på huven, den där. Är det någon repor eller något? Nej, någon lite grann är det nog, men inte så mycket faktiskt. Lite lyktglas fram. Japp. Ja, vi har mycket fint gjuten för jag säger. Inga gjutskarvar. Inga flashes. Inga gjutskägg någonstans har jag sett. Än så länge. Ja, de där hålen får man alltid räkna med. Det är bara att fylla igen. Med spackel. Ja, men det ser bra ut alltså. Titta lite på karossen. Och den ser också mycket bra ut. Väldigt fint gjuten. Där är lite gjutskarvar där. Om ni ser det där. Där är lite till. Ursäkta lite för kyla. Den smet. Den åkte ner på golvet. Men så får det vara. Den tar vi upp sen. Eller vi får ta upp den nu så ska vi se om vi kan ta den här. Ursäkta mig. Så, nu fick jag fatta den. Ja, det ser bra ut. Väldigt, väldigt fina detaljer på underredet. Fint gjuten som sagt. Den här blir nog fin att bygga faktiskt. Och jag köpte den för 195 kronor, tror det eller ej. På persåkers.se. Gå in på fliken byggmodeller och sen bilar. Och så scrollar rätt så långt ner så kommer den. Och 195 kronor plus frakt. Det tyckte jag var billigt. Man hittar ju sällan modeller för det priset i dagens läge.
Så där kan jag tipsa om att gå in och köpa. Här har vi lite däck, eller däck, ja, det är Goodyear-däck. Den ser mjuka och fina ut. Det finns 4 stycken. Här är brandväggen. Firewall. Så att, ja, den ser också bra ut. Lite detaljer och sånt man kan fylla i, eller måla i då. Kablar och sådär. Det är alltid trevligt. Bakljusen. Också väldigt fint gjutna. Och dekalerna. Lite snålt kan man ju tycka. Men det är bättre än ingenting. Ja. Så ser det ut. Här har vi lite custombågen som ska sitta bakom hytten. Sunvisor. Eller Sunvisor. Bakaxel. Fjädrar. Länkarmar tror jag det är. Med fjädrar. Vad är det för något? Jag vet faktiskt inte vad det är för något. Är det någonting till styrningen tror jag? Den där alltså. Jaja, det får jag kolla upp. Reservhjulet. Lite till däcken, eller hjulen. Och en ljuddämpare med avgasrör där. Jajamän. Här har vi beskrivningen. Rätt så bra beskrivning faktiskt. Jag vet inte om ni vill se det. Den är inte krånglig alls. Den är faktiskt ganska bra och tydlig liksom. Det gör sällan när jag har fel. Men man ska givetvis läsa den innan man börjar. Men det är sällan man gör fel med den. Det är väldigt tydligt och bra faktiskt. Det gillar jag. Man behöver inte tänka så mycket. Det är liksom bara att bygga. Så kromkartan har vi kvar då. 2 uppsättning fälgar. En custom och en original. Grill. Stötfångare. Också en stötfångare. Och krombackspeglar, det är fint. Ett luftintag. Nej, inte luftintag. Ja, vad heter det nu? Ja, mainfold eller vad det heter. Ja, vi säger det på engelska. Det kommer lättare fram då. Ja, men det ser också bra ut faktiskt, kromet. Väldigt bra ut. Så att jag kommer göra små uppdateringar på detta under byggets gång. Jag ska köpa färg och pigment, sen så kan jag sätta igång med detta bygget. Som sagt, det ska bli en firmabil på diorama. Och som sagt, jag gör uppdateringar. Over and out.